knappt, du får ta det lite lugnt med det där. Jo, men jag kommer få efter dem. Fast du får ta det lite lugnt med det där, du är fortfarande liten. Det är ingen idé att du Jag är hela... Du är jätteliten, du måste ta det lite lugnt. Nej, jag är faktiskt 13 år och jag måste få min tidning och mina betyg. Du vet vad som kan hända när det blir Ja, det är orättvist och det får det faktiskt vara. Så nu ska Alltså, jag gunga. det blir... Oj. Nej, men för att vara lite så här... Exakt. Ska man... Kom hit då. Sa du ju, sa du fast. Sa du det? Sa du fast. Vad betyder det? Är det så när man lägger saker i? Ett fack är där man lägger saker ibland. Okej, gå bort. Jag hörde det en gång när jag var ute på lekplats. Okej, men man lägger saker i små fack. Nu går ni bort. Okej. Ja.